Lena. Vart är vi på väg? Vart är det då? Det är... Det kan vara fokusarna. Eller det? Men tjena! Tjena! Is filming. Tjena! Tjena! Hur går det? Det går bra. Så alltså, vi har kommit till Venedig. Yes. Och det är jättefint. Jag var där en gång innan, men då var jag med Jesper och Joel. Och jag gick i princip själv för att de ville inte fota allting, men nu ville jag. Så att nu har jag blivit där. Så vill stoppa samma. Och vi stannar ju var 30 meter-ish. Ja, vilket är helt okej för att... Ja. Så det här är så vackra i sinnesfint. Så fint. Så nu är vi har druckit varsin cappuccino, ätit frukost. Framför vattnet. Mm. Och nu bara går vi runt. Ja, nu fortsätter vi. Ja. Byggnaden bakom dig, Andrew. Ja, jag kan inte så mycket heller. I like it. Oh my god. Accendi quella lampadina, spargo fuoco, poco circuito, tocando un pochino, se la fulmina. Now go!
äran här. Välkommen till Venedig. Då ska vi titta här på grejerna. Fågel, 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 fågel. Jag vet inte. Ja, men tjena sötnis. Ja, men tjena. Ja, men tjena. Men nu kör vi lite vlogg tycker jag. Okej. Kan du förklara var vi är någonstans? Vi är, jag vet inte var vi är, men vi är där. Marcusplatsen. Vi kollar vad du kollar på. Vi kollar på ett jättestort torg. Alltså det är fint, men det är lite mycket fåglar för min och mys. Ja, precis. Tycker. Så nu vandrar vi. Nu är tanken att vi ska åka båt tillbaka till centralen. Ja, och precis. Och så ska vi väl dra hemåt. Precis. Men vi har haft det bra idag. Vi hade jättebra. Mycket fin dag. Ja. Ja.